verkar inte så himla stor. Men visst är det roligt? Ja, det. Det tog. Bra. Landar den där uppe eller landar den där nere? Ja, jag får se var fisken går. Ja. Jag går upp så. Det var inte så stor. Nej, det är inte så stor. Det spelar ingen roll, det är någonting som händer. Du ser bara till när du vill hända. Jag vet inte, okej. Förlåt? Flugan, Sunray. Ja, det är en sån orange, jag vet inte vad de heter. Det är en lille dubbelboll. Lite dubbelboll. Ja, det var växtligheter där satt på tassen. Ja. Ja, den är slut. Ja, det var fint. Ja. Hvis du bara backer upp så tar jag den upp. Tack så mycket David på gräset där. Hej. Det är roligt när det händer med dig. Ja, jag håller isbrett. Släpp isbrett då. De är mera blanka. Den där är inte gammal du. Han släpper fjällen på en gång. Ja. Har han lus på sig också? Nej. Det har sedan din lus här. Ja, det har du gjort. Den här var det. Du ser ju, han släpper ju fjällen på en gång. Prøv att se hånden. Är det lus eller den ikke? Nej, det var växtlighet. Det är inte. Nej, det är växtlighet. Ja, men det var lite grins. Det är inte helt fel. Tappskriva så klipp, det var min. Du, jag tar det här så länge, jag sätter bara på det. En liten dubbelkrok. Du, jag har, på den har jag haft 5 stycken fiskar. Sådär ja. Sätter vi den så? Det var tredje gången den här veckan. Ja. Tack så jättemycket. Det var så lite så. Vad isar ni? Glemte du att slå på kameran? Jo, ja.